goddagens. Välkommen tillbaka till en ny vlogg. Vi börjar dagen i skogen idag. För att, alltså främst så skulle jag ut och leta efter fina grenar till mitt höstpynt som jag ska göra. Man kan ju inte låta bli att plocka svamp. Alltså. Stor kantarell jag hittade. Har du hittat där? Har du hittat? Alltså, en stucken gris har vi med. Men hörru du, hittar du sådär mycket svamp utan att säga till? Ja. Är inte du det? Jo. En hel bukett. Jag har plockat... Det här ska bli Halloween-pint, tänker jag. Ja, den är så mjuk och den börjar vänja sig mat nu mer. Så. Mamma, ja? En gång så var det nog den här inne och den hade ätit en höna. Ja. Alltså jag har ju varit så taggad på dagen idag för att jag har tänkt att jag ska Halloween-pynta verandan. Alltså jag tycker ju sånt är så kul med pynt och sånt där. Speciellt Halloween, jag vet inte vad det är. Men i alla fall, sen inser jag nu att det är ganska långt kvar till Halloween. Halloween har jag för mig brukar vara typ så här, slutet på oktober. Har nu insett att Halloween den här helgen firas i början på november. Alltså så här, det är... ett litet tag kvar helt enkelt. Så att nu är jag så här. Kan jag börja... Jag ska slänga soporna. Kan jag börja pynta? Halloween-pynta redan nu? Eller ska jag bara typ höstpynta? Och vänta i alla fall en vecka till med att Halloween-pynta? Men jag har ju längtat så mycket. Jag kan inte typ så här... Gud vad tråkigt känner jag nu. Så här ser det ut nu. Det är ju jättetråkigt. Jag ska i alla fall liksom få hit lite blommor, fixa lite. Och den här videon är faktiskt i samarbete med Sini. Har ni hört talas om det? Det här märket, ni kanske känner igen det? Åh, det luktar så gott. Jag tror att det var grapefruktdoft på den här. Den här videon är i samarbete med Stads samarbete med Signe. För det var faktiskt jag. Det var jag som hörde av mig till dem och bara, ni behöver samarbeta med mig. Nej, men jag hade ett samarbete med dem på Instagram. Jag har använt deras produkter i månader nu. Jag gillar dem jättemycket och det de står för. Så då frågar jag också, kan inte ni samarbeta med mig på Instagram eller på YouTube också? För det är så svårt att liksom få fram allt man vill säga i en Instagram reel på 1,5 minut liksom. Den här sprayen som jag använder nu lite grann här ute är deras universal spray som passar på de flesta ytorna i hemmet och de har även en köksspray och en badrumsspray som är anpassade för de här ytorna helt enkelt. Och det som jag tycker är så bra, bland annat med Sini, jag kommer berätta massa bra med Sini, men det för det första är att det är non-toxic, alltså att det inte är giftigt för varken djur eller barn och det är 100% biologiskt nedbrytbart och effektiva. Jag tycker de är jättebra och härliga. Och bättre för miljön. För vet ni vad som är så bra med de här? Det är att när du köper dem så är det tomma flaskor. Man köper bara såna här små brustabletter som man... Jag kan visa här. Man köper bara såna här små härliga brustabletter. Antingen försök, badrum eller universal. Stoppa ner med flaskan. Fyller på med vanligt kranvatten. Och vänta 30 minuter och sen är det bara att använda. Då slipper man alltså köpa en ny flaska... varje gång sprayen tar slut. Vilket man, då bidrar vi med att vi minskar alltså, upp till 99,9% utav plastskräp.
Och dessutom, alltså rengöringssprayer, de innehåller ju typ så här 95% vatten. Och de här fraktas ju över hela jorden. Jätteonödigt när vi har liksom vatten hemma själva. Och då slipper man, alltså, det är ju också en miljöpåverkan liksom. Med koldioxidutsläpp. Jag börjar med att plantera lite grann. Jag köpte ju den här hinken på Finnboa, alltså en loppis, när jag var där sist. Den tänker jag kanske är jättefin till den här. Det tror jag. Så. Och sen köpte jag såna här. Alltså nästa år funderar jag faktiskt på att börja odla ljung själv, alltså i garaget, så att jag har till hösten. Och också, för jag har ju blommor i mina såna här blomlådor varje år, att också odla dem själv till sommaren liksom. Nu börjar det regna. Jag tror att jag har landat i att det blir lite halloweenigt nu och att vi kör på lite närmare halloween. Att vi kör lite höstigt med lite halloweenpyntat nu. Och så gör vi det om någon vecka igen. Lite mer halloweenigt liksom. Tror jag. Det kan hända att jag slutar på något annat sätt också. Det här är väl det vi har att arbeta med. Som sagt. Jag börjar med att ställa upp en trälåda här. Att det ska bli lite mer höjd på grejerna. Här har vi ju liksom bänken. Jag gillar liksom att arbeta med nivåer när jag inreder. Alltså att jag inte ställer allt nere på liksom ett markplan här. Utan att man bygger i olika våningar. Så här. Jag tycker att det liksom ramar in bättre och blir finare. Så inreder jag också typ i fönster och inne också. Så att den trälådan blir jättebra. Sen gillar jag också när det blir liksom lite höjd på någonting. Så därför har jag... Nu får vi se om vi gör det nu, men... De här glasflaskorna. Loppisfin. Att man ställer de här med grenarna i som vi plockar. Jag hittade svensk odlad pumpa på plantagen. Himla kul. Trust the process. Ja. Yeah. Inte ens jag gör det. Jag har två såna här kransar. Och så har jag såna här girlanger som jag har haft hemma jättemånga år. Och brukar pynta med. Komposten kanske man kan köra runt den här och hänga upp på dörren. Släppa tanken att det ser ut som två ögon. Alltså nu får ni inte tänka något så här less is more trendig inredning, utan jag vill ha more is more. Alltså typiskt lite så här amerikanskt halloweenigt. Ja, ni fattar nog. Alltså jag vill ha mycket liksom. Alltså jag är nöjd. Jag är nöjd. Jag har häxhattar som jag tänkte ska hänga upp i taket som bara hänger här inne, tre stycken. Och sen har jag fladdermöss som jag ska hänga i de här grenarna. Det kommer ju bli så häftigt. Och sen kan det hända att jag nämnde för Selma att vi skulle kunna karva pumpa. Men jag tror att det är någonting jag får vänta med. För att så fort man har karvat den så alltså den blir dålig ganska snabbt. Liksom. Så jag tänker att karva pumpa kan vi vänta med en vecka i alla fall. Alltså det blå
blåser ju nu så fladdermössen ser helt tokig ut. Oj, oj, oj. Oskar och barnen åkte iväg en stund. Alltså de skulle bara ta en fyrhjulingstur. Jag tror att de skulle hämta någonting hos farmor och farfar. Och det brukar bli så att de fastnar där. Eller så har de fastnat hos någon granne. De har inte kommit hem än i alla fall. Så nu tänker jag att jag ska bara snabbstäda. Pynta lite här inne också med lite pumpor och sådär. Jag tror jag spar liksom värsta Halloween-pyntet. För det vill jag inte ha i typ 4 veckor här inne. Här är de här tabletterna man köper istället för att köpa en ny flaska. Den här med doft av lavendel. Universal, grapefrukt och kök citron. Och de här är också veganska och det här är också de första svanenmärkta såna här tabletterna. Så här ser de ut. Kitchen, eller ja, kök, universal och badrum. Och sen finns det matchande... Alltså för de färgmatchar också, det är lite kul tycker jag. Men kitchen, bra trasa för kök, universal och badrum. Alltså det roliga är ju att Sören är ju typ rädd för rengöringssprayer. Inte den här dock. För att alltid när jag sprayar, alltså han kopplar det här ljudet vet, psh, psh, med, vad heter det, förmodligen för att när det liksom, jag har sprayat rengöringsspray bredvid honom tidigare. Det har förmodligen varit så starkt i ögonen för honom så att han bara så här grimaserar som 17 och typ kus drar från platsen. Inte med det här då. Du ser, det är bara Sini vet du. Det går bra. Han blir rädd liksom för ljudet direkt. Alltså jag tänkte mig någonting sånt här. Mm. Alltså den är väldigt effektiv. Alltså tandborstfläckar försvann direkt. Barnen kommer hem nu. Jag ska ut och möta dem. Se vad de tycker om min höstpyntning. Hej! Men varför har jag inte gjort det igen? På pumpan. Så har ju barnen glömt att det är fredag. De har ju inte fått sin glass. Ja, jag vet. Men nu ska jag göra en glass. Va? Nu ska jag göra egen glass. Jaha. Ja. Den ska dock vara i frysen i... I 9 timmar. 3 timmar, så det är därför jag tänker att om det tar för lång tid att frysa, alltså om det tar mer än 3 timmar, då hinner inte de äta den idag. Då är det bra att de har glömt att det är glassfredag. Precis, då säger vi ingenting för att få den i munnen. Exakt. Jag behöver bara grädde och sån här dulce de leche, lite så här kolaglass. Jag tänkte också att jag skulle testa att göra lite cookie, alltså Ben & Jerry's inspirerat med lite så här cookie dough. Så jag ska göra ätbar kakdeg, alltså som man kan äta utan att man tillagar den i ugn liksom. Jag tror att det är att man bara tar bort typ så här bakpulver och så. Jag gör kakdeg och rullar små kulor och lägger i glassmeten.
Nu ska man ha i... Grejen är att jag tror inte att barnen gillar så mycket kola. Så jag tar bara i lite grann så. Ska de i glassen sen? Ja. Vad tror du? Skulle jag smaka en bit? Smaka? Mm. Och det är så gott. Vad gott va? Alltså kakdeg är ju godare än... Det är så. En frysen. Okej. Fiskgratäng. Vet du vad vi ska göra nu? Jag gjorde det någon gång. Det var inte meningen. Man ska göra smör liksom i såsen. Jag smälte det så mycket så att det var brynt en gång. Ja, just det. Då smakade hela gratängen så här brynt. Kommer du ihåg det? Mm. Det var jättegott. Ja. Det här var typ min dröm innan vårt kök var klart. Jag bara längtade så mycket. Jag kunde stå här och laga mat. Och ni kunde sitta här och måla. När ni är större, när ni får läxor. Kan ni laga lite läxor när jag står här? Eller hur? Jag vill inte sluta. Järnvägar, vad jag är hungrig. Av strumpa. Jag ville ha så här stickade strumpor egentligen och göra pumpor av. Alltså jag har ju gjort de här pumporna, det blev ju inte så bra. Nu ska jag göra ett nytt försök. Alltså nu är jag ganska nöjd. Jag tycker att den här är ganska gullig och den där är ganska fin ändå. Nu ska jag göra ett nytt försök och testa. Det har gått i alla fall. De försöker gissa vad han gissade eller vad han... God morgon! Vet ni vad, det är 2 dagar senare nu för att jag kunde inte vlogga igår. Jag hade en sån dålig natt och min Oura Ring bara skrek. Alltså den läser jag min sömn och den bara skrek igår bara, chilla, alltså ta det lugnt. Du har haft en kass natt, du har knappt sovit. Och jag kände det, så när jag vaknade jag typ skakade för att vi somnade jättesent. Vi fastnade framför förrädarna. Och sen, oj tack så mycket Elsa. Och sen så vaknade barnen typ precis efter, alltså det var en kaos att jag sov så himla lite. Så att jag, vi gick upp och åkte på konståkning. Sen käkade vi pannkaka på Sibylla i Sunne. Och sen gick vi och köpte godis, åkte hem, kollade på en film. Och de åt godis, jag somnade i soffan och sen sov jag i flera timmar för att jag var så slut. Sen åkte Oskar iväg med barnen till farmor och farfar. Deras kusiner var där, så de var där jättelänge och jag fick egen tid. Och sen när de hade somnat så gjorde jag och Oskar sån här tortillabrödspizza. Kollade vi på föräldrarna lite för länge igår kväll också. Men idag, alltså jag har sovit så mycket bättre. Jag har sovit hela natten, vi hade världens bästa morgon. Vi låg liksom i sängen typ 1,5 timme utan att vi behövde springa ner och ta några barn. Selma och Svea vaknade, de gick ner själva. Elsa sov till 8. Så nu känner jag mig så här utvilad och glad och pigg igen och taggad på en ny dag.
Jag ska ta och rensa den här rabatten lite grann. Solrosorna har ju blommat över. Jag ska spara fröna till nästa år om inte fåglarna äter upp allting. Här har jag satt lite lökar från jag och Elsa. Flera lökar där. Och så ska jag bara rensa. Ja. Kolla, fåglarna har käkat ut varenda en. Och vad som inte har gjort överallt. Då är det fröna kvar till nästa år. Nej, den också! Attas! Ja, några enstaka kvar. Fåglarna käkar upp alla mina solrosfrön. Det är inga kvar. Bara lite grann. Det är lite kvar. Det är en ör. Det är du och barnen som inte har lärt att man tar på sig vantar innan man går ut. Jag använder aldrig vantar. Nej, inte barnen heller. Jag är från inne nu. Alla barnen har gått in. Alltså man var ju lite lurad också för det är så himla fint väder. Och så kommer man ut och så bara är det lite kallt. Ja. Jag är den enda som hade handskar på mig. Alla barnen har gett upp, alla skrek och bara kallt om händerna. Oskar klagar också. Tappar ju all fingertoppkänsla om man har vantar. Alla har gått in. Jag vet inte om det syns någonting. Alla sitter inne och målar i vardagsrummet. Alltså jag älskar ju det här. Det är så härligt att bara gå runt och så här fixa och ordna på sin egen gård och bara så här göra ordning inför hösten. Fixa inför våren. Plocka fram grejer. Plocka bort grejerna igen och bara förbereda sig själv för en ny årstid. För att jag älskar verkligen alla årstider. Alltså jag tycker hösten är så härlig efter sommaren. Jag älskar vintern när det liksom är så mycket snö och när julen kommer. Alltså förstår ni att det snart är jul? Alltså det är, vad är det kvar? En och en halv månad till december liksom. Och jag älskar december. Och sen kommer våren. Finns det något härligare? Och så, alltså jag är så glad över att bo i Sverige som har de här starka årstiderna. Det är så härligt. Nu har jag i alla fall fixat klart på för idag. Det är lite, alltså jag skulle kunna gå ut och hålla på hela dagen. Men jag har ju barn också. De har tröttnat. Och nu ska vi göra en liten snabb lunch. Vi ska göra en gryta sen. Och göra liksom ordentlig gryta till middag. Så att det ska bli en väldigt enkel lunch nu. Och vi sov ju länge idag också. Så att det var inte så jättelänge sedan vi åt frukost. Färgpasta. Parmesan. Smör. Grädde. Kantarellfond. Jag var i Stockholm på Lale och då åt vi på en restaurang som, alltså var typ italiensk restaurang. Och då tog jag typ så här ravioli, alltså ja, och det jag fick, alltså jag var bara så här, vad är det här när jag fick det? Det var tre såna här ravioli så här, och så var det smör uppe på, alltså brynsmör. Och jag tänkte bara, okej, okay. Lite besviken, men det var så gott så nu tänker jag att jag kanske ska testa en liten, ja, en liten variant av den helt enkelt. Så jag har köpt såna här ravioli med svampfyllning. Och så gör jag en liten gräddsås till för att barnen inte ska tycka att det är jättetråkigt. Ja, men det luktar verkligen mycket svamp. Alltså nu bara hade jag i grädde, kantarellfond, lite salt, lite vitlökspulver hade jag. Och sen parmesan. Så kokar jag ihop det här tills det blir lite tjockare. Kanske att jag har lite mjöl. Och lite rucola på toppen på det här ute. Jag hade det. Smaka, Oskar.
gott. Det blir smör och den. Du med? Alltså, Svea och Elsa ville gå ut och leka att de skulle tvätta någonting. Så nu har Oskar tagit fram en hylla till dem så att de står och tvättar. Bra tänkt, Oskar. Jag ska ta och vika upp, vika den här tvätten. Sen har jag tvättat massa barnskor. En del ska sälja, en del ska ges bort. Skänkas. Selma inne, jag tror att vi ska bara mysa i soffan lite grann och måla. Kanske göra spöken. Vi får se om jag får energi över till det. Men jag hade så gärna velat ha gjort det. Jag tycker att det ser så kul ut att göra. Typ. Ja, jag kan visa sen om jag gör, annars får jag göra det i nästa vlogg. Det blir nog en fortsatt lugn eftermiddag. Och sen ikväll ska jag och Oskar sätta oss ner och ha lite möte faktiskt. Alltså det här måste jag verkligen rekommendera par. För att alla par behöver prata. För att, alltså man behöver prata. Som, alltså, varför har man inte liksom på jobbet? I förskolan. Men, alltså man har ju möten överallt för att gå vidare, prata om hur det går. Och varför kan man inte ha det i ett förhållande? Tänker vi. Och för oss är det jättebra. Så vi sätter oss ner så här och så bara börjar vi prata om saker. Och att det kan vara typ, alltså det kan vara någonting vi tänker på med barnen. Så som vi vill prata ut om. Alltså vi liksom går i samma spår när det gäller uppfostran. Att vi tänker lite likadant. Någonting vi vill ändra på, något vi är oroliga för till exempel. Och det ger också oss en kick att så här bara, nu ska vi bli ännu bättre föräldrar. Och sen vårt förhållande. Alltså hur tycker vi att det är? Tycker vi, är det, stör vi oss på varandra? Då berättar vi det om det skulle vara så. Hur kan vi förbättra det? Vad behöver vi tänka på? Just nu så har jag och Oskar hamnat i en liten period där vi bara så här, vi bara är, försöker få överleva dagen. Vi bara går om varandra liksom. Det är inte så mycket romantik här om man säger så. Det kommer jag ta upp idag. Behöver mer romantik i vardagen. Men mamma, vi filmar ju det istället. Ja men jag kommer, jag håller på att vika tvätt. Prata lite samtidigt bara. Kommer. Och sen går vi igenom kommande vecka. Alltså, vad har han? Har han träningar? Har han möten? Vad har jag? Hur ska vi lägga upp det? När ska vi vlogga? När ska vi ha möten tillsammans? Och när, alltså så. Så att vi har full koll på det. Och sen planerar vi också mat samtidigt. Ska vi ha HelloFresh den här veckan? Ska vi ha handla? Ska vi köra en hemleverans? Det brukar vi också göra samtidigt som vi typ har möte. Och går igenom. Bestämmer exakt vad vi ska äta för mat. Så vi har koll på det under veckan. Vem ska göra vad? Vem ska gå på föräldrasamtal och ringa det här företaget och beställa isolering? Alltså ni förstår. Tips. Det är... Ja, jag rekommenderar starkt. Vi måste ju testa våra nya glass också, Selma. Som vi har gjort. Vill du göra måla eller göra spöken? Spöken! Okej. Okay. Eller blir du ledsen för det? Nej. Hur gör man? Det... Klipper man ut tvättsvampar? Nej, inte det som jag pratade om för någon dag sedan, utan... Vad gör man då? Ja, jag vill ta ett smäke. Nu behöver vi inte göra sina armar, men... Jag vet inte vad det är de flytande stör. Ska det torka sen? Mm. Jag har köpt sån här cheesecloth. Alltså sån här bomulls butter muslin. Alltså det är tyg helt enkelt. Och jag vet inte riktigt vad vi ska ha. Jag har tänkt att man kanske kan blanda sånt här lim. Sådär. Det där kan orsaka en infektion. Jag vill inte att det ska bli det på dig. Nej då. Jag testar att göra en blandning mellan vatten och lim. Men jag vet inte hur nyttigt det är. Så jag får testa majsstärkelse ja, och vatten. Det ska jag göra. Mamma, jag vill ha. Har du lust att komma och
lämna till oss. Mamma. Mamma, jag vill ha nappor. Tack, tack. Hej. Här är våra spöken nu då. Tanken är ju nu att det här ska stelna. Vet inte om du kommer göra det. Än så länge har det inte stelat till sig någonting. Och sen ska vi ta bort ballongen och glaset under. Så ska det se ut som liksom svävande spöken. Glass-time, eller? Nej. Den är fin, min glass. Den är fin, glass. Den är fin, din glass. Ja. Mycket. Nya glass. Och hårdare. Nu vill jag ha Henrik vet. Här skulle vi ha städat ihop lite snabbt innan vi äter glass då. Okej, vi kör en snabb städning. Glassen står här och väntar. Då städar vi ihop här. Hur är glassen? Jag städar bara pen. Det kommer att ha glassmak, säger jag. Alltså det här smakar verkligen. Det här är ju gräddglass på riktigt. Det är någon gång jag har haft två. Det där blir glassmak. Oj, jag kunde inte börja prata. Gud. Spökena håller faktiskt på och stelar på sig. Den med majsstärkelse. Inte lika mycket, men vi får se om den går. Jag tänker att jag lägger upp. Det tar ett tag till för dem att torka, så jag tänker att jag kan lägga upp resultatet här. På hur det blir. På natta Selma och Svea. Det brukar alltid ta lite längre tid för vi ligger och läser ganska länge för dem. Alltså lägger oss mellan dem i sängen och läser. Och Elsa brukar vara så himla trött så hon bara somnar ganska snabbt. Så att jag tänkte, medan Oskar nattar dem fortfarande, så ska jag ta tag i vårt sovrum lite grann. Alltså... Det blir lätt så här. För vårt sovrum är typ en tvättstuga också. Byt lite sängkläder. Och så. Och svara på en fråga samtidigt. En fråga som jag får så himla mycket och jag har fått den här frågan i så många års tid. Alltså, den återkommer. Och fortsätter det komma. Och jag vet liksom inte egentligen varför. Oftast så säger story så här. När ska du sluta med YouTube? Eller typ, hur länge kommer du att hålla på med YouTube? Sluta inte, snälla! Jag älskar mitt jobb och jag vill hålla på med YouTube så länge som jag bara kan. Jag har inga planer alls på att sluta. Ibland så får jag en tanke så här och bara så här, nej, men jag kanske... Alltså YouTube tar så himla lång tid. Jag kanske bara ska fokusera på typ Instagram och typ så här TikTok och sånt där istället. Och sen kommer jag på att, nej, varför då? Alltså det är ju YouTube som jag tycker är det roligaste, som jag vill hålla på med, som jag älskar att göra. Och då känner jag bara såhär, jag kommer fortsätta så länge som det bara går. Det jag menar med att jag kommer hålla på så länge som det bara går är att en dag kanske tar slut. Och det är det man inte vet med YouTube. För det här handlar ju såklart så mycket om att ni ska gilla och se det ni tittar på. Och gör man inte det så slutar man att titta. Och alltså, svårare än så är det inte. Alltså det kan man ju inte göra någonting åt liksom. Men ni som gillar mina och andras videos
ni ska veta hur mycket det hjälper oss att ni typ gillar eller kommenterar på våra YouTube-videos. Det är ju ni som gör att det är möjligt för oss att fortsätta. Jag vet att jag har sagt det här förut också, men jag vill bara säga att, för att jag har märkt att klimatet på YouTube, alltså folk har hängt med så länge, de tycker typ inte att det är så här, det spelar väl ingen roll om jag gillar eller skickar iväg ett hjärta bara bland kommentarerna. Vad ska det göra? Det gör jättemycket. Så det är liksom, om du vill ha koll med på YouTube så är det enda du behöver göra. Skicka iväg, klicka på den här gilla-knappen och skicka iväg en emoji som beskriver videon varje gång. Alltså det behöver inte jag mer än så. Klimatet på YouTube är svårt nu. Det var mycket lättare för tittare att gilla och kommentera förr. För flera några år sedan liksom. Oskar har gått med på att renovera det här badrummet. Vi ska sätta in nya fönster. Det här rummet är ju mycket längre. Det är ett hemligt utrymme där bakom. Så att vi kommer förlänga ut det här rummet. Så ska vi sätta in nya fönster här. Och renovera det här. Alltså jag längtar så mycket. Det här, vi har inte ens ett element här inne så det är iskallt. Barnen badade här ikväll. Stackarna, vill jag på att säga. Men de hade det jättebra. Det var varmt och gosigt. Tänkte jag skulle bara ställa till lite grann. Här är lite grejer som jag hittade i Oskars, eller vad man kan hitta i Oskars jackficka. Jag tvättade hans jacka förut. En gul grej, vet inte vad det är. En snäcka, lite spik. En hårklämma med en stjärna. Och en knivslip. Nej, så svaret på den frågan är att jag kommer hålla på med YouTube så länge som jag kan. För jag älskar det här och det är upp till hur länge, eller ja, det är upp till mig att ha en så intressant sant liv som så att ni vill titta, men också så att ni kanske engagerar er. Och jag är så tacksam för er som gör det. Alltså det här luktar så gott. Jättegott. Alltså de här Sinis produkter, de luktar verkligen inte så här traditionell stark rengöringsmedel. De luktar så himla fräscht. Och så har man städat och så lämnar man hemmet. Och så går man hem och så luktar det så här fräscht. Inte så här, här är någon som har städat med starka medel. Det luktar så fräscht. Jag trodde den låg en bajs. Erkänn att du såg den. Och trodde också att det var en bajs. Kul, och inte lika kul att vi måste fortfarande ha torkställningarna här inne, men förhoppningsvis så löser vi det någon gång i framtiden när vi bygger om. Men hörni, jag vill verkligen rekommendera er mina, ja, jag är ett stort fan av Sini där hemma och de användes flitigt här hemma. Och du hittar dem bland annat hos typ Ica, Eko, Willys, Hemköp. Så spana in dem nästa gång du är och handlar. Vi är som sagt stora fan av Sinis produkter. Och jag kan också lägga en länk i infoboxen under videon till deras hemsida. Så kan du läsa mer om du skulle vilja det. Så här kan det mötas ut hemma hos oss en söndagkväll.